Det är dags för match mot Nittorp. Och du skulle egentligen gjort debut i den här matchen. Men det blev debut redan i söndags. Hur kändes det? Ja, man var ju ganska vilsen kan jag säga. Kändes som man var överallt och ingenstans. Och åkte ganska mycket onödan. Men det är skönt att första matchen gjorde. Och kan bara bli bättre på min sida i alla fall. Känns det som. Berätta lite grann om den här skadan som du har haft och den operation som du har gjort. Det är axeloperation jag gjorde. Den har hoppat och led så många gånger. Så det gick inte att träna upp längre utan det var operation och ändå alternativet. Så nu har jag opererat båda axlarna så nu ska jag hålla. Hoppas vi. Och sen har du haft en ganska lång rehabperiod efter det. Ja, det blir ju mycket gummiband och mycket rehab gör ju. Det är ändå ett halvår egentligen, men det har gått lite snabbare än så. Det är skönt. Den här rehabträningen som du har kört, känner du att du kan dra nytta av det på något annat sätt än bara för axlarna? Ja, men det är mycket att jobba upp de små musklerna liksom i axlar och ja, armar och rygg. De jobbar man inte så mycket med övrigt alltså, utan det blir mer de stora musklerna. Så på så sätt så känns det ju bra att man har tränat upp bitar som man vanligtvis inte tränar. Sen är det klart, nu måste man ju köra på med alla andra muskler. Så man kommer ikapp de andra grabbarna. Du var inte helt nöjd med din egen insats i matchen mot Tuddinge. Vad var det som inte funkade riktigt tyckte du? Det är just tajmingen, positionsspelet, ligga rätt. Och det känns som att man ligger en meter efter hela tiden och då blir det jobbigt till slut. Så det finns mycket att jobba på, men det kommer. Det är alltid svårt i de första matcherna att hitta rätt. Men det blev ändå en poäng, du serverade Sandell där på i powerplay. Det var inte så mycket min förtjänst kanske. Om du blickar framåt då, Nittorp, vad känner du inför den matchen? Jag vet inte om jag har mött Nittorp någon gång, knappt, men det är ett okonett lag som är lite värdiga med oss, antar jag. Så kul med nytt motstånd och säkerligen bra motstånd. Vi måste fortsätta jobba på med våra bitar. Inte tänka så mycket på våra omgör kanske, men hoppas det blir en bra match med mycket fart och bitarna faller på plats mer och mer. Hur viktigt är det här med resultatet då, när vi pratar för säsong? Jag vill alltid vinna, så är det ju. Alltså, oavsett om det är träningsmatch eller seriematch. Sen är det klart, det är inga poäng man spelar om på det sättet, men jag minns det alltid, Och det blir första bussresan för säsongen. Hur mycket har du saknat att sitta i bussen? Ja, det är alltid skönt. Det går rätt bra när man väl sitter där. Det brukar inte vara något problem tycker jag. Jag åker ju rätt mycket tåg i övrigt så jag är van vid att pendla. Och om du skulle välja en sak som skulle vara lite drömscenario nu här mot Nittorp för egen del, vad blir det då? Ja, det är väl att få känna att man är med i matchen, att man är mycket delaktig i spelet. Hänga lite med kassa kanske. Känna på den. Länge sedan. Då önskar vi lycka till. Tack så mycket. Matchen mot Huddinge, vad säger du om den? Ja, jag tycker att vi stundtals igen spelar ganska bra hockey. Men samma sak som mot Nyköping, vi är inte beredda att ta kampen. Och det duger inte. Det duger verkligen inte. Vi har pratat om det här nu och nu vill vi se en stor förbättring på den sidan. Det var i andra perioden som målen trillade in. Det var att alla kommer i stort sett i numerärt överläge för Huddinge. Var det domarnivån eller var det ett slarvigt spel som bidrog till det här eller vad säger de nu? Det var ju inte domarnivån utan det är ju så ibland blir man utvisad helt enkelt. Vi spelade dåligt boxplay. Vi har inte pratat någonting om det i stort sett så det är inte heller så konstigt. Vi sjönk ner på tok för mycket. Jag tycker att ett av målen i boxplay då är vi alla fyra framför mål men då får jag peta in den. Och i övrigt så tycker jag ändå att vi gjorde en bättre andra period än första period. Första perioden var den sämsta i nu senast, andra perioden så där, tredje var bra. Då tog vi kampen också. Det är det vi vill se hela matchen.
Finns det något konkret som man kan göra, eller som du gör nu för att få grabbarna på rätt spår, att man kan göra samma period som man gjorde i tredje här senast? Vi har pratat om det ganska ordentligt och tydligt, vad som krävs för att vinna en hockeymatch, vilket alla borde veta givetvis, men ibland är det bra med lite påminnelse. Vi har tränat på en hel del kampmoment där ute. Vi har tränat givetvis fortsatt gnuggat vårt försvarsspel, som jag inte heller tycker har varit tillräckligt bra. Så det är det vi har gjort här nu igår och kommer fortsätta idag. Och kravet är att alla ska ta kampen i varje situation. Om du tittar på de här matcherna som vi spelat nu, det finns ju en del ljuspunkter som är värda att ta med. Vilka är de ljuspunkterna för dig? Jag tycker att vi skapar många målchanser. Jag tycker att vi vårdar pucken väldigt bra. Vi kommer väldigt bra in i anfallszon. Skapar många lägen direkt när vi kommer in, vilket jag tycker är det spelet vi vill spela givetvis. Och det är väl det som jag tycker, likaså powerplay senast. Första gången vi satte ihop powerplay 5 och vi gjorde väl 2 stycken powerplay och ett precis när de blev fulltaliga. Så det tyckte jag också såg, för att ha tränat så lite, så bra ut. I powerplay kunde vi se att det var 4 forwards och en back där. Finns det något speciellt tänkt där man väljer att inte använda en andra back så att säga i en första powerplay-uppställning? Så. Jag använder mig av de spelare jag tycker är bäst i powerplay, och nu tycker jag att de här är bäst i powerplay, som jag tror mest på. Sen om det är back eller forward, det är beroende på vilken position jag ser att de ska ha, och den som passar bäst för den positionen får ha den. Och det funkade ju onekligen. Vad säger du om den här matchen mot Nittorp då? Känner du till motståndet alls? Jag känner inte till Nittorp i stort sett någonting. Jag vet ingenting om dem, så det ska bli kul att stifta den bekantskapen. Så det ska bli roligt att åka dit och förhoppningsvis få spela en riktigt bra match till. Är det något speciellt som ni fokuserar på den här veckan inför den här matchen? Vi fokuserar, som jag sa här, på försvarsspelet. Det har vi gjort tidigare också, men nu intensifierar vi det ordentligt. Vi fokuserar på kampmomentet. Det är de 2 sakerna som jag också inte tycker har fungerat så jättebra.